Jag är här med Johannes Samuelsson. Välkommen till AIK. Tack så jättemycket. Hur känns det att gå på is? Det är alltid lika tungt. Men det tar en eller två veckor innan man kommer in i det. Så. Men det kommer. Vad visste du om AIK innan du kom till klubben? Nej, jag känner ganska många här i laget. Jag spelar med ganska många tidigare. Visst att det är en klubb som är på gång. Alltså, publiken börjar komma mycket upp i elitserien. Det är lite go runt klubben. Så. Det känns spännande. Vad har du förväntningar på säsongen som kommer? Nej, jag hoppas att vi ska vara med och kriga om en slutspelsplats. Det är väl det målet som vi har. Vad är dina personliga mål? Nej, det är att få göra en riktigt bra säsong och spela hela året, inte vara skadefri producera. Beskriv dig själv som spelare. Vad är dina styrkor och svagheter? Mina styrkor är väl skridskoåkningen, att jag är lite irrationell och gör lite oväntade saker och ja, bryter mönstret. Och svaghet? Ingen? Svaghet? Det skulle vara... Skottet skulle kunna bli bättre. Beskriv dig själv som person utanför isen. Då är jag ganska så glad. Gillar att skämta lite. Liten spillevinst där i laget ibland, kanske. Hur stor skillnad är det på schweiziska ligan och svenska elitserien? Det skiljer inte så jäkla mycket. Så det är lite snabbare hockey i Schweiz, tycker jag. Det är inte lika uppstyrt med styrspel och dyligt. Så. Nej, lite kvickare hockey, men kanske lite bättre. De sämsta lagen i elitserien håller högre nivå än de sämsta lagen i Schweiz. Hur viktig blir publiken för AIK i år, tror du? Nej, den blir nog väldigt viktig, såklart. Det är alltid kul att ha ett bra stöd. Och jag tror att om vi kan vara med här i början så tror jag att publiken kommer fortsätta komma. Då kan det bli riktigt kul. Tror du att det är en nackdel eller en fördel att ha en så pass ung trupp? Ja, det är självklart, det är både och. Alltså, det är många som är hungriga och många som vill visa att de kan spela i elitserien. Och samtidigt som... Klart, det är klart att ibland i vissa fall så är det bra att ha lite rutin i utsatta lägen på matcher och sånt. Så. Men det finns lite rutin också ändå. Så. Vilket lag ser du mest fram emot att möta i elitserien? Djurgården. Därför att? Det är för att jag tror det kommer bli en jäkla inramning på matchen. Det kommer, sådana matcher är roliga att spela. Så jag hoppas vi slår dem. Kan du lova en vinst kanske i första mötet? Det är omöjligt att lova någonting, men jag... Nej, jag tror självklart minst. Men förutom Djurgården så finns det ju många andra stora lag också som är såklart väldigt bra. Tror du det finns en chans att AIK kan ha lite stor respekt för de andra lagen? Nej, det tror jag inte. Alltså, det inte vad jag känner av i alla fall, hur det känns i gruppen och truppen och sådär. Det tror jag absolut inte. Och hur tror du att de andra elitserielagen kommer se på AIK? Finns det chans för en underskattning kanske? Ja, till viss del så tror jag vi kommer kunna lite fördel av att de kommer underskatta oss, men sen när vi vunnit några matcher i början, då slutar de väl göra det.